Så när vi jobbar teknik för wallballsen så är det hur vi plockar upp vikten och hur vi avslutar ett set som är det viktiga. Utöver att vi successivt kommer jobba med fler och fler reps i varje set för att du ska bli mer uthållig. Så att när du plockar upp bollen så är det väldigt lätt att man plockar upp, vänder och sen sätter sig ner. Det vi vill se här är att du gör vändningen under tiden som du plockar upp bollen. Så att jag kommer ner, sätter mig ner, gör mig redo för min första repetition och skjuter iväg. Tar en gång till. Jag ska precis plocka upp bollen, jag ska börja göra repetitioner. Jag fäller, kommer ner, skjuter upp. Sen är det bara att fortsätta med repetitionerna. När vi gör repetitioner så är det väldigt lätt att man stannar med armarna här uppe. Väntar på att ta emot bollen och behöver bromsa den på vägen ner. Och gå in i nästa repetition. Så det vi ska träna på är att vi ska komma upp, gå isär med armarna. Hit, fånga och sätta oss ner igen. Så vi skjuter upp bollen, kommer ner med armarna till en greppbar position. Och sen kommer vi ner. Och det kommer se ut så här. Yes. Sen kommer även avslutningen på ett sätt. Du måste inte greppa bollen i sista repetitionen för att den ska räknas. Utan du kan spara flera sekunder av återhämtande energi här. Som gör att du effektivare kan gå in i nästa set. Så jag kommer nu visa tre set med tre repetitioner i varje set på hur du startar, hur du jobbar med armarna och hur du går över från ett set till ett annat. Och det var tre sätt. Sparat jättemycket energi, sparat jättemycket tid och varit effektiv i både mina repetitioner och mellan mina sätt.